Man kan inte dricka kaffe ur en PET-flaska, så jag måste ta med mitt glas. Vi ska på äventyr med min mamma. Vi ska till synoptiken för att jag ska göra en så här linsgrej som man får kurs som man får sätta i linser, vilket är sjukt weird. Men det ska jag i alla fall göra, och sen ska jag till second hand som ni alla vet att jag älskar. Och sen ska jag på min första gravidfotografering. Dagens outfit, jag ser ut som en liten luffare. Rasmus på luffen ser ut som. Nu åker vi iväg, tycker jag. Du ska åka iväg nu. Vi gör massa grejer idag med din mamma. Gå på loppis och skit och hålla på och fixa och dona. Och jag kommer vara hemma och måla på det här huset. Så nu är huset brunt. När ni kommer hem, eller när du kommer hem och när ni ser det här, då kommer hela huset vara vitt. Och det kommer vara jättefint. Wow, så, vi ses okay, om ett par timmar. Så det här är före. Okej, okay, och så ska vi se efter sen. Lycka till nu. Du med. Ring mig sen. Puss, puss. Puss, puss. Oj, ungar som springer över. Nu har jag varit på min linstestning. Och om jag är lite röd i ögonen eller så, så är det för att jag har satt in mina linser nu. Så det gick svinbra. Hon sa att jag var ett linsproffs. Man är väl ett linsproffs redan från början. Men nu ska jag åka vidare till second hand. Och då ska ni få se hur det ser ut där inne. För det är faktiskt ganska intressant, vill jag säga. Så här ser det alltså ut här. Så har ni en klädavdelning. Och där borta har vi för möbler. Kan man kolla här? Jag vill ha den här. Som man ska knyta runt håret. Den kostar 20 kronor. Du ser, man kan hitta jättemycket som inte alls är fint. Och sen kan man hitta jättemycket som faktiskt är fint. Här ser ni, har vi massa vaser. Massa hyllor med vaser och sånt. Och sen så har vi böcker, kafé. Hörrni, kolla de här stora, fina krukorna som jag ska sätta upp på våran uteplats. Och här har jag hittat en vas. 8 kronor. Så nice. Morsan, storkoppar. Oj. Så, nu ska vi hoppa in i bilen här. Jag vill inte filma så mycket där inne, för det är så mycket arga tanter som kanske tycker att det är jobbigt att jag filmar. Så jag försökte vara lite diskret. Jag tycker sånt där är så pinsamt, ni vet. Nu har jag bärt ut mina stora krukor till bilen som mamma får ta med till mig sen. För nu ska jag på den där gravidplåtningen. Och självklart ska jag inte se ut så här i mitt face. Förstår vi ju alla, för så här kan man ju inte plåta. Ja, jag åker dit. Jag är lite hungrig. Det fanns inget annat mat, så det var en... Vad är det? Burger King. Alltså, oj, herregud. Jag blir så irriterad på den här kameran, för att den sätter på sig själv och börjar filma av sig själv. Så nu har jag bara en plupp batteri. Men nu så har jag köpt en ballong. För den ska jag ha som rekvisita nu när jag ska plåta. Hur gulligt med lite så här blått hjärta. Tada! I'm here. Oj, ballongen bara flyger överallt. Oj. Nathalie en foto. En trapp upp. Okej, jag tar min pick och pack och går. Kolla vilken fin ballong jag köpte! Tada! Kolla här! Världens studio! Nej, men det här är så fint! För vi ska plåta lite här i Svinning också. Jim och Willy är här. De ska ut och åka fyrhjuling. Så vi hoppar på och åker vi med ner vattnet och istället fota lite. Yay! Yay! Nu kör... Okej, ett vill jag säga. Jag är jätteförkyld just nu. Så om ni tycker att jag låter konstig eller om ni tycker att mitt ansikte är svullet, att mina ögon är rödsprängande så här, just därför. Jag är förkyld. Jag kommer säkert fortsätta så här hela videon. Jag vill avsluta den här videon med, eller att prata om en grej som jag lade upp på Instagram igår var det.
så skrev jag att om kommentarer som jag får som är oj vad du har blivit stor. Det grundar sig egentligen att jag har fått höra de här kommentarerna ganska mycket. Jag faktiskt flertal gånger om dagen så får jag höra en kommentar. Oj vad stor du har blivit. Jag får höra det från både bekanta, vänner. Men ni förstår vad jag menar. Jag får höra det av väldigt många i alla fall. Och det är ju en kommentar som är laddad med väldigt mycket negativitet, tycker jag. Kanske inte själva innebörden av kommentaren, för att jag tror inte att någon menar någonting elakt eller illa med att säga oj vad du har blivit stor. Jag tror att de flesta i alla fall menar snällt att så här, din mage har växt och bebisen ser ut att vara frisk, jag vet inte. Men när man säger oj vad du har blivit stor, för det är just den meningen liksom som uppkommer. Då är det så här, först och främst så inleder man meningen med oj. Och att inleda någonting med oj är ju mer så här, oj jag är förvånad, jag är chockad över det som kommer härnäst. Och sen så är det, du har blivit stor. Då betyder det så här, oj. Det är lika med, jag är chockad över att du är så stor Eleanor. Jag är chockad och förvånad över att du är så stor. Och då tycker jag att det känns som en väldigt negativ kommentar. Hade man sagt, oj vad du är vacker. Då är det helt plötsligt en positiv kommentar. För då är det att man tycker att den här människan är så förbluffande vacker. Att man blir chockad över det. Eller att man ojar det. Och sen att så här, du har blivit stor. Det är lite så här, okej vänta, vad menar ni? Menar ni att magen har blivit stor? Menar ni att alltså, typ, mina bröst har blivit stora? För det har de också blivit. Menar mina armar har blivit stora? Menar ni att jag har blivit stor? Eller att min bebis har blivit stor? Vad menas med den meningen? För troligtvis så är det ju någonting som är väldigt... Det uppkommer ju så många gånger så det måste ju vara någonting som menas med det. Alltså någonting. Ja, ni fattar. Jag fattar ju inte. För jag tar ju åt mig av de här kommentarerna. Inte att jag tar åt mig att jag liksom så här, åh nu tycker jag att jag har blivit tjock. Nej, inte så. Och jag är inte rädd för att gå upp i vikt under den här graviditeten. För jag vet att man gör det. Men det jag vill, hur ska jag förklara? Vi behöver inte gå in på att det är normalt att gå upp i vikt under en graviditet. För det vet vi alla att det är normalt. Det är så att det ska vara. Om man nu får säga att det ska vara på något visst sätt. Ah, vissa går ju faktiskt inte ens upp. Jag har en bekant som faktiskt gick ner 10 kilo när den är graviditet. För att hon bara spydde hela tiden. Så det är ingenting man ska. Men det sker väldigt ofta att man faktiskt går upp i vikt under en graviditet. Både på magen såklart. Och andra ställen på kroppen. Så det är inget konstigt. Absolut inte. Och det behöver vi inte prata om det, för det förstår vi alla att det är inte konstigt. Men bara för att det är normalt att man går upp i vikt så betyder det inte att det är faktum om att det faktiskt är jobbigt. Att det försvinner inte. För mig är det inte jobbigt så här, jag kommer inte vara i storlek XS längre. Det skiter jag fullständigt i. Det jag tycker är jobbigt är förändringen som sker så snabbt med min kropp. Det är saker runt omkring. Som till exempel på grund av att jag har gått upp i vikt så kan inte jag ha mina BHR. Jag kan inte ens ha mina trosor längre typ. För att de liksom sitter hårt här runt magen. Jag kan inte ha mina kläder. Jag kan inte ha... Alltså mina t-shirtar slutar liksom vid naven. Det är en jättejobbig sak. Just för att jag har inte en garderob som är anpassad efter så som min kropp ser ut nu. Det är jobbigt att psykiskt se sig själv i spegeln och se en annan Eleanor mot vad jag är van att se mig själv. Sen så kan vi diskutera länge vad som är vackert och inte vackert. Men nu snackar vi om mig utifrån mig själv och jag är van med att se mig i den storleken som jag har varit innan. Jag upplever att mitt ansikte har fått jättemycket vattenansamlingar och svullnat upp. Och det tycker jag också är jobbigt. För jag är inte van att kolla mig i spegeln och se att mitt ansikte ser ut så här. Och den här förändringen sker så otroligt snabbt. Så det är svårt för mitt huvud att hänga med. Så därför blir också en kommentar om mitt utseende väldigt negativ för mig. För det är jobbigt för att konstant handlar om mitt utseende. I en graviditet verkar det som att alla tycker att det handlar om utseendet. Nästan mer än vad det är i modellbranschen. För att det är ju för fan mer som kommenterar mitt utseende nu än vad de gjorde när jag var modell. Och jag skojar inte när jag säger det. Jag tycker att det är chockerande. Jag tycker att det är så här, vad ska man säga?
missförstå mig rätt, men det är som att, alltså, bara för att du är gravid och saker och ting sker med din kropp, så ger det inte dig rätten att gå och kommentera en gravid kvinnas kropp. För att till exempel jag går ju inte och kommenterar någon som äter onyttigt och aldrig tränar. Om man inte gör de två sakerna, då är det liksom så här också lika sannolikt att man går upp i vikt som man gör när man är gravid. Men inte fan går jag till någon som inte tränar och äter onyttigt och säger: oj vad stor du har blivit, oj vad du har vuxit. Nej, det gör man ju inte, för man vet att det kan såra den människan. Och bara för att du är gravid så betyder det inte att du inte blir sårad. Förstår ni vad jag menar? Självklarheten är lika stor hos de två delarna. Men du skulle ju aldrig någonsin gå till en människa som inte tränar och äter onyttigt och säga att den har blivit stor. Men sen är det också en annan sak att säga vad din mage har växt. Eller oj, liksom, barnet ser ut att må bra, det ser ut att växa där inne. Det är en helt annan sak. För då pratar vi om min mage, och då är det liksom, då blir jag jätteglad när folk säger att det ser hälsosamt ut och att mitt barn ser ut och mår bra och så. Men det är just när man säger oj vad du har blivit stor, eller som jag faktiskt har fått höra också, att Elinor, du har växt överallt. Så här, du har blivit större och bredare här, du har blivit bredare vid höfterna. Många kommenterar mina lår, för mina lår har blivit mycket större än vad de var innan. Och det är ju det jag pratar om. Att så här, varför ger ni er rätten att kommentera det? Och då när jag ifrågasätter så säger: men vad menar du? Säger du att jag liksom har blivit tjock, eller vad är grejen? Och då blir det så här: nej, men du är gravid, Elinor, du är gravid. Ja, jag är gravid, svårt att missa som att min mage står ut jävligt mycket. Men vad spelar det för roll om jag är gravid? Då får man för fan inte gå och säga de grejerna. Förstår ni vad jag menar? Jag vill inte vara el, jag är inte elak mot någon eller säger så här att något ska vara rätt eller fel. Det här pratar jag utöver mig själv, och för mig pratar jag bara inte riktigt om så mycket praktiskt, utan mer om en känsla som man har som en gravid kvinna som redan är väldigt skör i den förändringen både fysiskt och psykiskt som man går igenom. Så tycker jag att det är konstigt att samhället accepterat de kommentarerna till en gravid kvinna. För jag ser inte varför det skulle vara mer okej. Ja, nu fattar jag. Och hur har vi en lösning på det här, hörni? Jag har en skitbra lösning på det här. Och det är att istället för att säga de här negativa orden, oj stor, och säga på det sätt som man gör, byt ut de negativa orden. Istället för att säga oj vad du har blivit stor, säg oj vad vacker du är. Istället för att kommentera, eller säga såhär wow vad vacker du är. Använd, gör om meningen. För de flesta menar ju ingenting illa. De menar ju inte såhär haha du har blivit stor, ful du är. Nej, det menar de inte. De menar ofta såhär wow du är en gravid kvinna, du är fett liksom vacker, och i med det så blir man stor. Och då tror jag att det är bättre att säga såhär wow vad du är vacker, eller wow din kropp ser helt fantastisk ut, och shit den där magen ser ut att vara hur frisk som helst. Inte kommentera stor, liten, tjock, lite smal, eller förstår ni vad jag menar? Många ser på min Instagram att de fick höra typ så här: oj du måste ju vänta tvillingar. Nej, jag måste inte vänta tvillingar. Och skillnaden, min mage är jättemycket större än jag vet till exempel många andra profilers mage. I know. Men ett, så kan det bero på könet. Två, allas magar är helt olika. Man samlar på sig olika mycket vatten. Barnet ja, växer ju olika stort också såklart. Men det är oftast inte det som avgör magarna. Utan det är vatten, det är allt möjligt som är här inne i magen som avgör om den är stor eller inte. Så man får inte heller gå tvärtom och säga oj, är du ens gravid? Oj, dig kan man inte se att du är gravid på. Du är vecka 25. Du ser ut varje vecka 2. Nej, man får inte kommentera åt andra hållet heller såklart. För då blir man också ledsen, vet jag. För att man som gravid är så stolt över sin mage. Och det är det enda man vill ska börja växa. Så att man kan visa upp den för den magen så alla kan förstå att man är gravid. För det är man ju stolt över. Alltså mage bär man ju med stolthet. Och det gör jag. Även fast de här små kommentarerna är jobbiga. Eller de är inte jobbiga, de är mer idiotiska än jobbiga. Men jag bär ju såklart min mage med stolthet. Det förstår ju alla. Ja, man borde tänka på också är att de här människorna som man säger det här till. Nu är jag väldigt stark i mina ätstörningar. Men man kan faktiskt säga på en tjej som till exempel jag. Jag har haft ätstörningar när jag var liten. Och väldigt jobbiga sådana. Jag slutade äta helt och fick inte gå i skolan. Var hos läkaren hela tiden. Jag pratade om det i tidigare fall. Men jag menar, då när en sån här kommentar kommer. Så kan det faktiskt rent utav, vad ska man säga, psykiska problem. Inte så, men vad ska jag säga.
ni fattar. På grund av mina tidigare ätstörningar så kan det här vara en väldigt triggande kommentar för mina ätstörningar som jag hade innan. Jag anser att jag själv är frisk från dem nu, för att jag har inte ätstörningar nu. Men vem vet, det är jättelätt att få liksom, vad säger man, återfall. Nej, men ni fattar vad jag menar. Så man ska visst tänka efter, för att man vet aldrig vem det är man säger den här kommentaren till. Och hur den här människan tar det. För att, också får vi tänka så här, att när man är gravid, om man känner att sin kropp har ändrats och man vill gå ner i vikt, eller tycker att det här, den här förändringen är obehaglig, vilket har skett många. Och jag har kompisar, framförallt modellkompisar, som under en graviditet har försökt banta, för att de klarar inte av att deras kropp går upp i vikt, eller vad man säger, man blir liksom större, magen blir större. Så de har försökt gå ner i vikt. Och det är ju någonting som är extremt farligt för barnet. Det är ju inte hälsosamt för varken mamman eller barnet att försöka gå ner i vikt under en graviditet. Vi alla hör ju hur det låter. Så tänk på, om ni inte vill någonting illa till den här människan, tänk en gång extra på hur ni säger det. För att det är så enkelt för er att bara byta ut de där meningarna. Och jag tror att, ja, alla mammor tänker inte som jag, eller alla blivande mammor tänker inte som jag. Men jag tror att det är många som tänker som jag. Och det insåg jag när jag la upp den här bilden på Instagram, att det var fler som var med mig i det här. Och hade liksom funderat över det här faktumet om att folk kommenterar ens kropp. Så för de kvinnorna och för mig, så försök till er där ute som inte är gravida, säger såna här kommentarer eller inte säger såna här kommentarer. Tänk efter en gång till innan ni pratar. För att man kan alltid säga saker på ett trevligare sätt. Så slipper någon bli sårad eller upprörd. Eller så slipper någon ens göra en sån här YouTube-video som jag har gjort idag. Ni fattar. Och till er som är gravida, skit fullständigt vad alla säger. Jag vet att jag talar till mig själv och ja, borde göra det också. Men skit vad alla säger, jag vet att det inte är så enkelt som man sagt som gjort. Men ni är skitvackra som ni är. Och jag vill att ni ska veta att det är helt okej att faktiskt bli ledsen över kommentarer. Eller faktiskt må dåligt över att sin kropp förändras. Det är faktiskt nog mer normalt än vad vi tror. Fast det är ingen kvinna som vill prata om det. Eftersom att man ska vara så stolt hela tiden över sin kropp när man är gravid. Jag erkänner, jag tycker det är skitjobbigt med den här förändringen. Med det som jag förklarar, för att det går så fort och mitt huvud hänger inte med. Och jag får inte på mina kläder, den där klänningen som jag verkligen ville ha på en fest häromdagen. Jag fick inte ens på den. Det blev jag ledsen över. För jag ville ha den där klänningen. Inte för att någonting är fint eller fult eller en viss kropp är finare än en annan kropp. Nej, det är omställningen i mitt huvud som gör att jag tycker det är skitjobbigt. Så jag tycker att det är helt okej att tycka att det är jobbigt om det här. Som jag sa. Ja, okej. Okay. Nu ska ni få gå och göra vad ni vill här en tisdag. Om det är idag ni kollar på klippet. Jag ska väl gå och vila igen för att jag... Passande. Jag ska gå och vila så jag kanske kan jobba imorgon. Vi ses och hörs allihopa. Alla kroppar är fina.